Fuck, det är en bil. Fuck, det är något som lyser bort. Shit. Ja, det fanns väl det en... Det fanns en lapp på en bil väl i... Fittar du någon lapp här inne? Ligger upp här. Nej, det var ingen lapp. Det måste ju finnas en lapp. Jag kan springa. Kan du inte? Nej, jag går och ser vad... Ja, men du är trött. Eller? Där är en lapp! Där ser du. Oh, holy shit. 2 av 8 sidor. Jävlar, ditt ås! Fortsätt bara, vi klarar det här. Tält. Nej! Ja, jag förstår. Varför ska du bara hacka nu för den här?